ci sta, può venire nel bene piombo. Går det upp den andra är där, utan de står och väntar tills det är ja. Själv tror jag. Kanske inte är några där uppe. Ja. Vi behöver gå ner till vattnet där och vi får bada. Ja. Jag på Lilly hur det ser ut. Ja. Vad ser undan där lite. Jag ser på den. Småsyskon du vet. Hon försöker hitta lite. Jag vill ha det. Kanske inte jag vill ha det.